fredag kväll i augusti 1990. Vi spelar på ett ställe mellan Hällefors och Örebro. Det var någon potentat som hade 40-årskalas, 58 gäster och 58 glas. Klockan blev 4 innan de fått nog. Vi tackade för oss men jag tror inte att vi låg. Plötsligt kom det fram en krokig gammal man ifrån någonstans. Han sa jag har en sista önskan och detta kanske är min sista chans. Var snäll och ta mig hem till Vansbro. Ta mig hem till Vansbro. Ta mig hem till Vansbro. Det var så länge sen och nu vill jag dit igen, så ta mig hem. Bra, vi ska bara packa ihop innan vi kör. Han tackade och log och tog sin säck och sa jag väntar utanför. Det var då vi kom att tänka på en gammal legend om en man som for till fjärran land för länge sedan. Han hade tagit med säck och sagt så här om den: jag ska fylla den med guld innan jag kommer hem igen. På den mannen, det kunde varit han och ni är vänner. Så när vi kom ut och frågade vi, vem är du egentligen? Han svarade, ta mig hem till Vansbro. Ta mig hem till Vansbro. Ta mig hem till Vansbro. De kallar mig för Himalayas vän. Kan ni vara snälla ta mig hem?